Uppgift 39. En normalfördelat material har medelvärde mu. Kanske. Där är mu. Ska där. Bättre än. Beräkna medelvärdet om medelvärdet minus 1. Alltså den här då. Den här delen är 45. Så där. Och den här är 84. Så om vi tittar på mu minus standardavvikelse är lika med, eller medelvärde minus standardavvikelse är lika med 45. Och vi har medelvärde plus 2 standardavvikelse är lika med, är nästan 8. Det är inte bra. 2. Kanske så. Det är lika med 84. Vi skulle läsa att beräkna medelvärde. Så om jag ska göra så här. Om vi adderar båda led med en standardavvikelse. Så är jag 45. Adderar med en standardavvikelse. Den här är 0. Okej. Och då använder vi 2:an. Om det här är ettan, om det här är ettan, om det här är tvåan, så använder jag tvåan nu. Det är jag medelvärde plus 2 standardavvikelse är lika med 84. Men medelvärde kan ha värde också 45 plus 1 standardavvikelse plus 2 standardavvikelse är lika med 84. Så har vi, om vi sätter båda led med 45. 45. Så det är 0, så är det 3. Standardavvikelse är lika med. Vad blir det? 9. Det är 7. 39. Dividerar vi båda led med 3. Så vår standardavvikelse är 13. Det vill säga, om jag har nu medelvärde är lika med 45, adderar med standardavvikelse som är 13. Här har jag använt nu. Så har jag 58. Nu ska vi titta på uttryck nu då. Att inte bara siffror vi pratar om. I bing nu då. Kan ta en annan penna. Skriv ett uttryck för medelvärde om medelvärdet i minus 1 är A. Så vi följer den här som vi har gjort här. Så medelvärdet minus istället av 45 minus en standardavvikelse. Istället av 45 så skriver vi A. Sen skriver vi att det här är vårt 1 då. Sen vi har nästa. Och därmed 2 standardavvikelse är lika med B ser vi. Och om vi omvandlar den här då. Om vi adderar fortfarande båda led med en standardavvikelse. Den här blir 0. Så har vi medelvärde lika med A plus en standardavvikelse. Och det här är vårt 2:an. Så om vi gör det här, vi har använt 2:an. Så kan vi väl läsa använda 2:an igen. Så har vi medelvärde och därmed 2 avvikelse är lika med B. Men medelvärde är A plus en standardavvikelse plus 2 standardavvikelse är lika med B. Så har vi, om vi subtraherar båda led med A. Så har, den här blir 0 nu. Så har vi 3 standardavvikelse istället är lika med B minus A. Så har vi, dividerar vi båda led med 3. Så har vi en standardavvikelse motsvarar B minus A. Dividerar med 3. Så om vi använder här nu då. Den här ekvationen. Så har vi medelvärde lika med A. Och därmed standardavvikelse motsvarar B minus A. Dividerar med 3. Så har vi hittat redan. C. Det här är B. Ska vi ta en annan penna.
penna säger jag. Inte den. Penna. Så, vad säger vi? C. Så här. Visa att medelvärdet, den då, mu, kan beräknas med uttrycket i B. Om A betecknas medelvärde minus en standardavvikelse och B betecknas en medelvärde och två standardavvikelse. Ska vi titta? Vi kan hitta det. Så här har vi, det här är vår nu då. A plus B minus A dividerat med 3. Vi skulle hitta om det är den här motsvarar också medelvärde. Så har vi A. Vad sa vi nu då? A är medelvärde minus en standardavvikelse. Och därmed B. Medelvärde plus 2 standardavvikelse minus A igen. Medelvärde minus parentes där. Vad är A? Minus en avvikelse. Standardavvikelse. Så dividerar med 3. Så har vi minus medelvärde minus en standardavvikelse. Och därmed så har vi medelvärde plus 2 standardavvikelse minus medelvärde plus en standardavvikelse på grund av negativ här framför parentesen. Den här är 0. Är det vidare med 3 också. Så har vi plus 3 standardavvikelse. Det är vidare med 3. Så när vi ser den här är 1 så har jag medelvärde minus en standardavvikelse plus en standardavvikelse. Det här är 0. Så har vi en medelvärde är lika med en medelvärde. De är lika. Då har vi bevisat att medelvärdet mu kan beräknas med uttrycket i B om A. Här med då. Så det går vilket som helst.